I valspurten sänds bara politik i Expressen TV varje kväll. Jag blir som generad när du ställer frågan. Här från Studio 1 på Kungsholmen möter du Sveriges viktigaste makthavare. Partiledare, ministrar och de det snackas mest om. Ja, det känns bra. Ni får också de hetaste debatterna. Vart är hjärtat i Miljöpartiets politik utom du lyssnar till mig? Men... Nej, vi... Löv, snälla nu. Nej. Det här är ju inget nytt jobb. Alltså, det är inte en rimlig förklaring. Jag tycker inte att public service ska vara ett medel för makten. Och vem är du? Du är makten. Vem vinner? Vem försvinner? Och vem tar vem efter valet den 9 september? Missa inte bara politik i valspurten. En timme direkt sen TV varje kväll ända fram till den 12 september.